Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. I Allahs den nåderikes, den barmhärtiges namn. Lov och pris tillhör Allah, Rabbil alamin. Och må Allahs välsignelse vara över profeten Muhammed, hans släkt och följeslagare. Dagens khutba, som är mycket viktig, handlar om att ha sitt hjärta fäst vid Allah och religionen. Profeten, sallallahu alaihi wasallam, sa det bland annat i en hadith om hjärtat. Att hjärtat är som en fjäder eller ett blad som hänger i ett träd, som vinden vänder hur som helst. Hjärtat på arabiska betyder det som vänder på sig. Det som slår runt snabbt och vänder på sig. Och detta känner vi alla till. Vi vet också att vi känner för något med hjärtat. Idag kan människor ha svårt att känna glädjen av tron. Hjärtat och själen är inte med Allah subhanahu wa ta'ala. Hjärtat och själens skapare. Därför kan vi höra de som säger: jag känner ingen khushu i mina böner eller när jag läser Koranen. Allah subhanahu wa ta'ala säger i den heliga Koranen: och då är det bara den som stiger fram inför Allah med rent hjärta som kan känna sig trygg. Sedan säger Allah i en annan sura: olyckliga de som förhärdar sina hjärtan mot tanken på Allah. Det är uppenbart att de har gått vilse. Vidare säger Allah, Koranen: ni som ständigt hade Allah i tankarna och gjorde er möda att hålla i hans bud, som bävade inför Allah, trots att Allah inte kan ses eller förnimmas, och som återvände till Allah i ödmjukhet och med ånger i hjärtat över sin synd. Men hur vet vi att tron i hjärtat är svagt? Det finns symptom och tecken för det. Att människan begår synder och fortsätter med dem utan att han märker dem själv. Att inte utföra sina böner, eller att man inte har khushu i sin bön och när man läser Koranen. Man gör bara ytlig dyrkan med kroppen utan hjärta och själ. Detta är mycket allvarligt, då profeten sallallahu alaihi wasallam sa det att Allah inte accepterar en bön från ett frånvarande hjärta. Att ha sitt hjärta fäst vid det världsliga livet, att man värdesätter högst det som finns i detta liv. Det finns människor som om denne inte får allt han önskar sig, som barn och rikedom, så tror han att han inte har tur i livet och att han inte har något gott. Men om vi har vårt hjärta hos Allah, då har vi allt vad vi önskar och behöver. Allah säger i Koranen: rikedom och många söner hör till det jordiska livets glädje, men det bestående goda du gör är bättre inför Allah och ger en fastare grund för hopp. Att man är avundsjuk på sin bror eller en annan människa, och att inte vilja väl för någon annan. Att man känner att man inte har fått det som den andra har och önskar att den andra ska förlora det goda han har fått. Profeten sallallahu alaihi wasallam sa det bland annat att avund och tro inte har plats i samma hjärta. Vad är lösningen? Vad kan vara botemedlet för detta? Att läsa och lära sig Koranen. För att med dhikr kan vi närma oss Allah. Och Koranen är den bästa av dhikr. Allah subhanahu wa ta'ala säger i Koranen: vi uppenbarade Koranen som botemedel och en barmhärtighet för de troende. Profetens följeslagare sallallahu alaihi wasallam brukade läsa och lära ut Koranen till människor, för att de visste att Koranen var ett budskap som innehåller budskap som renar hjärtat och samvetet. Att lära sig hur man ska dyrka Allah, att lära sig om islam, genom det lär man sig hur man ska närma sig sin skapare Allah. Allah säger, uppmanar profeten sallallahu alaihi wasallam: säg Muhammed, är de som vet och har kunskap likvärdiga med de som inte vet och saknar kunskap? Att göra goda gärningar för Allahs skull, detta stärker tron och relationen till Allah. Profeten sallallahu alaihi wasallam
gjorde ett exempel av de goda gärningar när profeten sallallahu alaihi wasallam en dag frågade sina följeslagare: vem av er är fastande idag? Och då svarade Abu Bakr radiallahu an, Allahs frid var med honom, ja, jag. Då frågade profeten sallallahu alaihi wasallam: vem av er gick med till en begravning? Då svarade Abu Bakr, jag. Då frågade profeten sallallahu alaihi wasallam: vem av er bjöd en fattig på mat? Då svarade Abu Bakr, jag. Då frågade profeten sallallahu alaihi wasallam: vem av er besökte en sjuk människa? Då svarade Abu Bakr, jag. Då sade profeten sallallahu alaihi wasallam att genom att göra dessa gärningar träder man in i paradiset. Med detta i åtanke ska vi rannsaka oss själva. Vad har jag gjort i mitt liv och hur har jag förberett mig för livet efter detta? Troende, älska Allah och profeten sallallahu alaihi wasallam, så kommer ert hjärta att fyllas av tro och fruktan. Detta är ett levande hjärta. Att frukta Allah gör att hjärtat blir mjukt och vi blir ödmjuka som människor. Hjärtat hårdnar om vi inte fruktar Allah. Om hjärtat hårdnar och blir som sten, så märks det i vårt beteende. Om hjärtat inte fylls med Guds fruktan och kärlek till Allah, är vi som trästockar utan liv. Be Allah att skona alla våra bröder och systrar från fitnan världen över, från förtryck och dödandet, från svält, sjukdomar, orättvisor och fattigdom. Amen.